Hej Magnus Åberg, du har suttit med i ett samtal här på Gastronomiskt Forum som drivs som Open Space. Vad har ni pratat om och vad tycker du? Ja, det är Paul Svensson som tog initiativ till den här diskussionen. Och det har handlat om att det skulle behövas tydligare och bättre märkningar i butik och på restaurang för olika kvaliteter av råvaror. Som det är nu, så som Paul inledde diskussionen, så är det så att en del odlare får plöja ner potatisar med fel storlek eller alldeles för stora rödbetor därför att eller de får ligga och ruttna eller destrueras. Därför att ingen vill köpa dem, eller så beror det på att det inte finns något bra system för att sälja storlekar som inte riktigt stämmer mot konventionen. Så det har diskussionen gått ut på. Ja, det har varit många starka åsikter. Vad har det fått några bra idéer? Ja, absolut. Men det är ju så här med de här diskussionerna att det är öppet och demokratiskt och vi kommer inte till något beslut överhuvudtaget. Så på ett sätt så kan det säkert låta flummigt och mycket fantasi och så. Samtidigt så sitter det ju många makthavare här faktiskt som har stort inflytande både i massmedia och i olika organ och företag. Och de påverkas av diskussionerna och jag tror det kan spela stor roll. Det hoppas jag också att det gör. Tack så mycket och ha så trevligt. Tack så mycket.